Hej, jag vill bara uppmuntra dig att dela ut skrifter om evangeliet, sådana här lappar om där det står om sanningen, saker från Bibeln och att man ska söka upp Jesus. Dela ut sådana till folk. Mitt tips är att du alltid har en bunt i fickan när du går ut, för du vet aldrig vem du träffar på. Så dela ut sådana till folk när du får möjlighet. Och du kan göra dem själv på datorn eller så kan du gå in på min hemsida www.livsvalet.se och där kan du trycka på en knapp där det står dela ut skrifter. Och där kan du skriva ut skrifter som jag redan har gjort. Det finns ett fönster där med olika skrifter som redan är klara för att användas. Så om du vill så kan du använda dig utav dem. Så jag ville bara tala om detta. Gud välsigne dig.